Nästa med skärningspunkten mellan linjerna i koordinatsystemet. Man kan läsa också koordinatsystemet med bara addition. Hittills har jag gjort så här. Jag löser först med additionsmetoden och sen ersättningsmetoden, om ni har märkt kanske. Men den här gången vill jag lösa den bara med additionsmetoden. Så har vi x subtraherar med y, addar med 6 är lika med 0. Och sen har vi x subtraherar med 6 y, addar med 12 är lika med 0. Okej? Så om det första jag gör med den här nu är jag subtraherar. Så x minus x är det 0. Negativ y minus minus 6 y, så har vi 5 y. Och sen 6 minus 12, då har vi minus 12, eller minus 6, förlåt. Minus 6 är lika med 0. Och där har vi båda led med 6. Den är 0, så får vi 5 i är lika med 6. Det blir där med 5, det blir där med 5. Så har vi i är lika med 6 femtedelar. Eller 1 och en femtedel, eller 1, okej? Okay. Och sen när man har gjort den, så löser jag en gång till. Okej, okay. Så ni ser här. X minus y, addar med 6, lika med 0. Så är x minus 6y, addar med 12, lika med 0. Den här gången så multiplicerar jag det första med negativ 6. Så får jag 6y, 6x, förlåt, negativ 6x, addar med 6y. Subtraherar med 36 är lika med 0. Så har jag x. Subtraherar med 6y. Addar med 12 är lika med 0. Så har jag den här nu då, 0. Så har jag negativ 5x. Vad blir det där? 24. Addar med 24. Nej, subtraherar med 24. Är lika med 0. Dividerar vi båda led med 5, tänkte jag säga, men inte än. Jag adderar med 24 först. Så jag ringer 5x är lika med 24. Dividerar vi med negativ 5 nu. Så har vi x är lika med 4,8. Så har vi punkten, skärningspunkten, så har vi 4,8 och sen 1,2. Så som ni ser nu, jag löser dem båda med additions- eller subtraktionsmetoden, som man kallas också från andra länder. Nu ser jag har gjort fel där. Negativt där och negativt där. Och där måste vara negativt där också.